Oya Touré, nu sticker han, nu löper han mot inhopparen Ludvig Johansson. Kommer han förbi? Ja, det gör han. Han är på väg in i straffområdet. Och han slår bollen i mål och det är mål för Djurgården! Om himlen är blå, det är en bra dag. Två Sofia, mina lår, de är galna. Inga landets, vi är valda. Vi är snack och stad, det finns ingen stad vi inte skakar. Nummer 10 på min rygg, jag är playmaker. Efter 10, ni är slut, det är för enkelt. Lyfter kian som ett djur upp på diskbänken. Jobbar hårt 24-7, ingen vacation. Hela huvudstaden, den är blå. Hela huvudstaden, den är vår. Hela huvudstaden, den är blå. Hela huvudstaden, den är god. Blå team. Han är som bäst när han kommer en mot tre, en mot fyra. Det visar han ju här. Bara rinner förbi, flyter förbi, kommer, tittar upp och sen smeker den där förbi en hjälplös här. Hampus Nilsson.